allesammans till berättelsen om den vandrande pinnen Cordelia Krist. Och jag har ett alldeles särskilt knep. Jag liknar en pinne. Och för det mesta sitter jag alldeles blickstilla. Men nej, nu är jag trött på att gömma mig. Jag vill ut i världen för att leta efter mer musik. Humlan kan inte flyga för vingarna är för små. Den struntar i allt man säger och flyger ändå. Säg mig, du lilla humla, hur går den där flykten till? Hallå, eller? Jag är så trött på det här tjutet att jag inte kan flyga. Seriöst. Det ser ni väl att jag kan? Jag tror att jag vill hänga med på deras fest i natt och dansa. Dagsländor, då lever jag ju bara en dag. Men hur ska då hinna med allting? Jag ska ju ut och flyga och så ska jag träffa en partner. Och så ska vi lägga ägg och så ska vi ut och... Och så, nej men, vad är klockan? Hur ska jag hinna? Jag men, lugna ner dig. Okej.